jag älskar att spela fotboll, framförallt kanske. Och sen är det så himla roligt. Alltså jag hade inte jättemånga kompisar innan som var nyanlända. Nu har jag flera stycken och det är så himla kul. Alltså man lär sig så mycket om människor och världen och livet liksom. Ja. Nej, men det ger mig väldigt mycket. Alltså jag vet ju själv hur det är att vara i Sverige och vara annorlunda, se annorlunda ut. Så att jag vet det betydelse för att liksom att försöka komma in och känna sig delaktig på något sätt. Det är på fotbollsplanen och som jag kanske första gången egentligen kände mig som en med ett lag. Liksom. Alltså det är väldigt mycket kärlek. Det börjar med att man kommer dit och så kramas man med alla tjejer. Och redan då blir man ju superglad. Om man haft en dålig dag så kommer man hit. Man blir ju upprymd själv liksom. Ja, den glädjen som vi hade efter sista seriematchen, det går inte att beskriva. Det är sjukt. Jag tror man måste uppleva det för att förstå vad man har gått igenom under de här tre åren. Jag skulle kunna hålla på med det hela livet bara för att jag tror jag lever för att utveckla ungdomar och sen när man har sett det och gått igenom det då vet man, fy fan, det här har man gjort bra. Smätt in dem! Ja! Ja!